Ulf Olsson är tillbaka i vinnarcirkeln andra gången den här kvällen, Ulf. Och Kimi Di Quattro var mycket riktigt en bra chans. Hur kändes det där bakom? Ja, kändes bra tycker jag. Han kom iväg bra från början. Och, ja, det var tufft, jämnt, hårt tempo och han gick undan ändå på ett bra sätt. Var du orolig någon gång att det var för hårt tempo? Ja, det är klart att det var ganska tufft. Pers häst var het utvändigt och då var det lite högt tempo, kanske mer än vad man ville ha helt enkelt. Men ja, han har visat förut att han är väldigt stark och rejäl och han har ju tårt och gått den tunga vägen också. Så att lite orolig var man, men hästen visar toppform. Och över upploppet så gick han ju undan rejält. Ja, han gjorde det. Han stred på bra. Han är en tapper häst. Är du nöjd med kvällen? Ja, det måste jag vara. Två segrar och någon placering så där var, så att vi får vara nöjda. Då säger vi grattis. Tack.